Så här löd motiveringen. Guldbollen 2011 går till en spelare som under oerhört press varit en både självskriven och självlysande ledare i sin liga och sitt land. Spelaren har varit med om att ta landslaget till ett efterlängtat mästerskap och klubblaget till en sedan 7 år saknad mästartitel. Ska inte fråga hur det känns, men sjätte bollen, 50 i rad, du får förklara själv, Zlatan. Ja, det går att beskriva faktiskt. Jag tror man måste vara med om det själv för att förstå vilken känsla man har i sig. Men som jag sa uppe på scenen, jag tackar allihop. Från spelare till familjen, till supportrarna, tränarna i landslaget och klubblaget och samma sak med spelarna. Utan dem är det inte möjligt att hålla hög nivå. Ju. Det är tack vare dem man får vinna troféerna individuellt och som lag. Så känns stort för mig. Jag menar, 6 guldbollar nu. Jag har 2 år kvar på mitt kontrakt med Milan då, så vi får se hur länge man fortsätter spela, men jag hoppas jag får vinna 2 till och sen därefter vet jag inte vad som händer, men vi är positiva idag, vi har glädjen och vi tycker om att spela fotboll idag i alla fall, och det är det som är viktigast nu, och sen tackar jag allihop som vanligt. Innan vi ställer frågor så vill jag bara fråga, du får hålla dig frisk och skadefri till EM. Hur ser du framåt det hela? Nej, vi tog oss till slutspelet nu. Ja. Nu kan vi börja bygga upp på ett helt annat sätt. Vi har 2 bra träningsmatcher nu under veckan och nästa vecka. Så vi är där, det är det som är det viktigaste. Och nu har Erik tid att bygga upp laget och få in de idéerna han vill. Ja. Och vi hade lite stressigt på slutet, men det är bara att tacka laget som klarade i sista matchen. Jag, även under hela gruppspelet, så det är bra. Vi är där vi ville vara och nu ska vi njuta av. Förhoppningsvis kan vi chocka många där ute i under slutspelet. Så det är bara att hålla tummarna så ska vi göra vårt bästa. På tal om att du säger att du är nervös med på scenen här. Hur reagerade du då på Lottas passning där i början? Nej, det var skönt. Jag menar, anfallarna, de ska ju attackera. Men jag fick sista ordet, så det är jag glad för. Nej, skämt åsido. Ikväll är alla vinnare, så jag fick ett stort grattis till alla som har vunnit priser ikväll. Och Lotta har gjort det fantastiskt bra, både klubblaget och landslaget. Så det är därför hon vinner de priserna hon vinner. Och förhoppningsvis har jag också vunnit det för det jag har gjort under året. Så det känns stort, mycket stort. Ola? Ja. Hur ser du på hela uppståndelsen som har blivit kring den här boken nu sagt? Bra, det är gratis marknadsföring, så jag tackar för alla de rubrikerna jag har fått och jag hoppas det fortsätter, men det ni har fått hittills, det är liksom 2 meningar i boken, typ. Det finns så mycket som helst, men jag ska inte sitta här och säga vad som finns och vad som har gjorts, utan det är därför jag har gjort det och jag berättar min story, och det är bara om ni vill skaffa en, läs den och det finns inget att berätta eller förklara. Det är alltid beskrivet i boken. Tack. Prata om marknadsföring. Kommer du sitta hos nya böcker som en vanlig författare och packa med en bok äventyr? Nej, utan jag gör den här. Jag gör inga mer. Utan jag är inte den egentligen som sitter här och snackar eller avslöjar det som händer. Utan det som händer, händer. Men det är inget man går ut och snackar. Men jag tyckte det var min tur att säga min story. Och det är många som skriver om allting och speciellt mina supporters eller fans som är där ute som går runt och köper tidningen, men nästan 90% detta stämmer. Men nu får de min story och det är 100% sanning, så den kommer från min mun och som sagt, det är bara ut och skaffa den. Det är bara lite att hålla med.